Hej, Kryckan. Vilken tävlingsdebut det blev igår. No. Han inte ens komma in på banan. Ska jag hjälpa dig? Nej. Stämning mamma, jag sa till pappa att jag klarar det själv. Man måste... Men herregud, Mary. Är det gulsigt? Det är jättebra att vara självständig, men man ska inte vara dumdristig. Men det är en som är så bra sak idag. För att hon som ska kiroprakta hästarna kan kiroprakta dig också. Chloe Celine, nu har du 2 minuter på dig att byta om. Jag räknar 1. Det kan hända att du behöver komma in. Vart då? I skolan. Nej. Jo, för jag kommer inte komma in själv. Nej, men du får skicka till en kompis som får möta upp dig. Jag kan inte gå in så här. Nej, men du kan ju komma Chloe in. Nej, det gör jag inte. Jo, Nu ska jag visa hur jag ser ut. Det här är ändå helt okej. Men kolla här. Wow! Stylish! Men däremot var den som gjorde tävlingsdebut igår som det gick väldigt bra för. Fast måste de lägga lopp nästa gång. Nej, hon hade snabb galopp. Du hackar inte på henne. Hon var... Du vet vad jag tänkte på, Chloe? Du hade jättebra kort tygel. Ingen myrslok. Det var bra. Ja. Men det var för att jag började utan martingall också. Hailey, du har gjort ett jättebra jobb med Calypso. Exakt, Ingen jag som kommer har ta lärt ifrån mig. dig det. Jag kommer lägga upp filmen efter här sen. Med en voiceover. Spring nu och ta på dig. Ja, Linas också. Ja, det finns inte så mycket att lägga upp där. Ja, just det. Du, Chloe, skynda dig byta om. Tack. Skynda. Vet du vad? Om du springer in och springer ut så är du färdigklädd. 1, 2. Vänta! Ja. Jag måste satsa ut på den här spring. Mamma, nu när du klipper den här sen så ska det komma sån här slide efter mig. Uff, jag vet inte om man kan få in sådana effekter. Jag kan försöka. 1, 2, 3. Woo! Får du springa och borsta dina tänder och borsta håret? Spring slide. Kolla min snygga slide. Ja. Wow. Snygg slide. Hello. Vi måste åka. Guldig klämma i håret. Ja, vad fint. Det var fint. Jag hjälper städa dit den, eller? Just det. Så, nu är alla barn i skolan och jag gör liksom min round kan man säga, måndag morgon. För att då städar jag precis överallt. Alltså det är helt otroligt hur mycket min älskade familj kan stöka ner på loppet av en helg. Men det är enormt mycket. Så att jag har nu röjt och städat och gjort... Oj, herregud. Undrar den här behöver lite... Den behöver nog vatten. Jag håller på att passa mina föräldrars blommor nu när de är i Spanien. Och jag har ju då ett ansvar gentemot de här blommorna. Att de inte ska dö. Så det är mitt största jobbmål. Att hålla dem vid liv. Undrar vad klockan är. Det kanske är snart dags för lunch. Nej, 9:15. Men jag hoppas att ni mår bra. Och som ni såg så... Ja, Hailey mår ju inte tipptopp. Det var en jätte... Jag ska se om jag kan pausa min dammsugning lite under tiden som jag pratar och jobbar. Ska jag starta den sen igen, tror jag. Vi gör en liten paus nu. Så, skicka hem. Den får städa med sen. Nej, men det var ju så här. Vi var ju och tävlade igår för första gången med Chloe och Calypso och Hailey och Alina. Och om vi börjar med... Oj! Men herregud! Shh. Så. Med Chloe och Calypso så hoppade de en lätt C. Och vi hade ju sagt... Men herregud, jag stängde ju av! Vad är det som sker? Back. Vi hade bestämt lite innan att om det går bra så ska hon även få hoppa lätt B. Men så... Och det gick ju superduper... Vänta lite, vi lyssnar bara. Vänta lite. Så, nu har dammsugaren slutat låta. Nej, men det gick ju superbra. Jag tänker att vi ska gå igenom rundan så att ni kan få höra lite voice-over på rundan. Det som man ska ha i åtanke var ju att ja, vad bra att plingelingar. Att det var deras debut för det första. Men också att när Chloe får startsignal, jag trodde du... Nej men gud, vad gör de nu?
Nej, nu ska vi ta och springa runt här lite alla hästarna. Vad gör de? Först trodde jag att jag såg ett vildsvin, men det gjorde jag inte. Men det var någonting där. Men sen så började hästarna springa. Uffa hatar att vara ute när det är sånt här väder. Klockan var ju bara 9:15. Jag tänkte så här, vi kan vänta lite med lunchen. Men började de att fortsätta och brötas för att gå och ge dem lunch. Och Alina började skrapa. Du vet jag, det är hennes akilleshäl. Hennes skrapande. Jag blir tokig på det. Men återigen, när Chloe får startsignal, det syns inte på filmen. Vi hade bestämt innan att hon skulle fatta galopp, lägga en volt runt halmbalarna och sen gå på ettan. Det var bara det att när han fick startsignal, det var ganska hög startsignal, så han bara pjong, och jag bara ho, prr, stopp och belägg. Jag kommer få lägga ljud på, tror jag, för jag tror de har bakgrundsmusik, så att ni kommer inte kunna höra det. Men alltså gud, men hon fick bromsat honom. Och det jag vill säga, jag kan säga det under tiden. Vet du vad vi gör? Vi gör så, vi startar rundan nu med voiceover, så ska jag förklara lite vad jag tycker var väldigt bra med den här rundan. Här då så ser ni hon gör den här volten och han är liksom ganska taggad och ganska pigg, och då var jag så här, nej men nu du måste sakta av och börja om så att han liksom hinner så ner i trav och fatta ny galopp och sen köra på. Just för att man ska komma då i lugn fart. Sen så ser man ju på Calypso, han tycker ju det här var så kul, vet, spetsade öron, superglad. Men det som jag tycker var bra och som jag måste ge Chloe en väldigt stor eloge är att hon står upp nästan hela rundan i stigbyglarna, bra tyngd i stigbyglarna. Hon har han kort, alltså inte att han kan bli lång och låg och myrslok, utan upp med huvudet, upp med näsan och liksom försöker. Där kom han lite kråksprång, men hon höll ändå bra balans där. Hon skulle ju gått utanför halmbalen, men fick ju gå innanför. Men var liksom, hon hade liksom bra blick, kollade framåt, visste vart hon ska, hade fina vägar. Jobbade med det vi pratade om innan, att hon måste komma ut ordentligt i hörnen, komma rakt på hindret. Och var liksom bra med i sprången. Och gjorde liksom inte mycket väsen av sig, utan bara var väldigt tydlig med vad sina hjälper. Och nu började omhoppningen, och jag hade sett till att innan, du får inte satsa och köra liksom Uffa-style. Men ändå, kolla när hon kommer ur svängen här och trycker på där. Precis så som man ska göra, vilket gör att han får ett bra fart och liksom tryck framåt. Och sen näst sista hindret, här ville hon gått innanför, men jag sa att det får hon inte, och det gjorde hon inte det. Och så hoppade han ju ett långt hopp där. Och det var sjukt jämna tider, så jag tror att den som fick placering, fjärde placering, hade 19:85 kanske. Och Chloe hade 20:11, alltså det är liksom 3/10 ish. Så otroligt bra runda och ja, verkligen jättenöjd. Men jag tyckte också att du behöver inte hoppa lätt B, utan nöj dig nu och var glad. Och så kör vi en till tävling. Det vi ville se på den här tävlingen var ju att se, klarar Chloe av Calypso, sköter han sig och hela den här biten. Och det funkade ju jättebra, så det kändes jätteskönt. Men nu ska jag berätta om Alina och varför vi inte kunde starta henne. Nej men så här, Alina hade ju stått på transporten sen vi åkte på morgonen, och är ju väldigt så här flock, så hon hade stått och skrikit och varit, vet, så här, ja, men ändå skött sig, men varit lite på taggad, lite på hugget. Och så tog vi ut henne och allt var frid och fröjd, och jag vet ju med mig av tidigare ägare att hon är ju bakskygg, det vet ju ni om också. Vi har ändå lyckats ha lentek och allt det, så det har funkat jättebra. Vi vet också att hon kan vara lite, om man drar sadelorden för hårt och hon inte får promenera en stund, så kan hon bli lite så att hon spänner sig och liksom får panik över det. Vi gjorde alla fel. Eller jag gick på någon jäkla autopilot, så jag var så här, på med sadelorden, drog den som jag brukar, på med en ullfilt. Och sen gick vi bara några steg och sen upp med Hailey. Och hon får, alltså hon flyger rakt upp, och jag håller ju kvar. Jag bara, Hailey, kasta dig av. Varpå Hailey liksom försöker liksom kravla sig av, och då drar hon åt sidan, och Hailey bara bam, rakt i backen. Och slår ju sig något så in i Norden. Nej men alltså gud, det var inte bra alls. Hon bara skriker, och hon har så ont. Hon kommer upp på benen, men kan ju liksom inte stödja på sitt ena ben. Och bara skakar. Och har, alltså det var så. Ja, och vi visste ju liksom att shit, vi måste börja rida fram snart. Och ska hon tävla, ska hon inte tävla? Hur ska vi göra? Och hon bara, jag vill verkligen tävla, jag vill längta efter det här, Jag bara, men Hailey, kan du ens gå? Så hon fick gå lite granna. Och liksom Alina bara, åh gud, hon var så ledsen också.
Men hon bestämmer sig ändå för att hoppa upp och börja rida fram. Och vi går in i ridhuset, för vi var ju liksom, vi har inte så hunnit rida fram. Och jag tror att adrenalinet gjorde att hon inte kände smärtan på samma sätt. Så hon började rida fram, trittar, travar, galopperar, börjar hoppa fram, hoppar hur fint som helst. Alltså jag bara, shit vad fin hon är. Alltså hästen är så fin och Hailey red verkligen så himla bra. Men så händer en olycka inne på banan. Jag hoppas att den som var med om den olyckan mår bra. Så det blev en paus på 40 minuter för ambulansen behövde komma. Och då fick Hailey gå av och så fick vi promenera med Alina. Och sen när Hailey skulle upp igen, hon bara, alltså det går inte. Hon hade så ont. Och det gjorde ont i ryggen, hon kände inte benet. Det domnade, hon kunde inte vifta på tårna. Alltså du vet, det var katastrof. Så att det var ju bara att stryka sig. Och det var ju självklart rätt beslut. Det är bara att det är så fruktansvärt tråkigt när man har längtat efter någonting så länge. Och vi har verkligen tagit det lugnt, tränat, fokuserat, gjort en plan. Men som tur var, så vi fick åka till akuten igår. Och ja, på den vägen är det. Men som tur var det förmodligen då inget brutet. De undersökte henne. Och det liksom, de tog även urinprov för att kolla så inte njurarna hade tagit stryk och allt det där. Men det verkar ha gått bra allting. Och hon har nu kryckor och ska egentligen inte rida på 2-3 veckor. Men känner jag min dotter rätt så kommer hon sitta på hästen redan idag. Men hon får göra det lugnt. Det som är bra är att vi har en bokad tid på torsdag till naprapaten som kommer få känna igenom henne. Och sen så får vi nog gå lite frekvent där så att inte någonting sätter sig och spänner sig och sådär. Men ja, jag hoppas att det går bra för henne i skolan idag. Men det var det. Där har ni storytimen för det här, den här tävlingen och det här katastrofen liksom. Men ja, det var det. Men vi får hoppas att det går bra och att det läker snabbt och att hon känner sig ändå bra. Och jag måste ju ta till mig också att tänka 4 steg till. Man kan inte behandla henne som de andra ponnysarna för att hon är så mycket mer nerv och så mycket mer liksom spänst och panik. Så ja, ja. Men idag är det måndag och livet rullar på igen. Och jag som sagt ska sätta mig och jobba nu. Har städat och grejat och fixat och donat som jag brukar alltid göra. Jag ska också försöka sminka mig lite. Göra mig lite piggare. Och ja, så rullar liksom ekorrhjulet på. Vi ska plugga lite engelska idag. Chloe ska plugga lite svenska. Och hästarna ska få komma ut och röra på sig lite grann. Och sen så kommer även kiropraktorn idag, kommer jag på nu, 15:30. Så vi får se hur mycket rörelse det blir. Men någonting får vi göra i alla fall. Men på återseende, dagen rullar vidare. Alltså det finns typ ingenting som är så tillfredsställande som när det är rent hemma. Jag vet inte varför jag är sån här eller på vilket sätt som... Ja, jag gillar ju när det är rent och städat liksom. Och det som är lite sorgligt i det hela är att ingen annan tycker att det är speciellt trevligt. Eller så gör de det, men de visar det i alla fall inte. Men nu är klockan 1:30 och jag sa till Chloe så här: nej Chloe, jag kan inte hämta dig 1:30 idag för jag behöver jobba. Men snälla. Och då får jag dåligt samvete. Så då måste jag åka och hämta henne. Och jag lovar, för att så här kan hon säga ibland att hon gärna vill då att jag ska hämta henne så får jag jobba ikväll istället. Men så kom jag dit och bara, nej men jag vill inte alls gå hem nu. Nej, okej. Men nu så tänker jag att jag ska åka förbi, se om jag ser henne, känna av stämningen lite. För jag måste ändå åka iväg och leta efter en jacka. Som jag ska skicka på posten. Så att jag, vad bra, då kanske det är bra om jag tar med mig nyckeln också. Så det ska jag göra nu, tänkte jag. Nu går jag in med skorna med, på tal om att gilla när det är rent och städat. Så vi tar oss en tur, helt enkelt. Så, komris. ASMR. Bye. Nu ska vi in på tempo i kar. Varför är det popcorn? Oh.
Jag är så hungrig. Och kolla den här. Men mamma, vi måste bara ha en sån här. Nej, absolut inte. Men den här, banan, mango, passionsfruktsmoothie. Jag gillar smoothie. Tyvärr. Och sån här istället då? Nej, men små såna här. Popcornsmak. Ja, vad vill du ha för knäckebröd? Är det verkligen den godaste? Ja, mormor brukar väl ha den här. Jag vet inte. Det blir konstigt ha. Den är säkert god. Jag vill nog också ha knäckebröd, så vi får kolla om det finns glutenfria. Glutenfria är på hyllan längre bort, du vet. Nej, vänta. Stopp på belägg. Farfarsskägg. Jag vill ha lantknäcke, ja. Här är de godaste. Jag tycker att Bearbell borde sponsra mig med de här. Svingoda. Och Lily, hon älskar såna här. Rätt smak. Var den god? Mm. Det fanns inte så goda frukter idag, så vi tog en smoothie istället. Hoppa in på andra sidan. Bärbysmak faktiskt. Och nu är klockan snart 2:15. Och då ska jag hämta Hailey. Och jag är mega dunderhungrig. Då får det bli en bar. Jag har glömt att äta lunch. Jag har gjort mycket annat nyttigt. Men inte ätit lunch. Jag tar en liten bar. Piggar man till en liten stund till. Och jag blir sjukt sugen på knäckebröd med ägg med. Så jag måste koka ägg med. Vad säger de som säger att man kan inte äta kaffe efter klockan 3? De ljuger. Eller nej, it's all in their heads kan man säga. För att Chloe drack kaffe igår 8:30 och Sten slocknade. Så det finns ingenting som heter att... Alltså det är bättre, du var somna snabbare då. Jag gjorde i alla fall det. Du ser. Chloe vet du vilken stjärna hon hjälper stora syrran. Hon haltar Lotta där vet du. Hur går det för henne? Jo, det går bra. Hon är inte snabb så det slår. Det var bara de där killarna jag blev lite arg så som jag kan säga jag gjorde mot oss sen. Okej. Är det bra eller? Ja. Aj, jag är jätteont mamma. Ja, Jag kan inte ens lyfta fram mitt ben. nej. Du ska vi städa. Men jag vill rida. Du vill rida, ja. Ja, jag tror inte du får lov att göra det. Jo, men på Alina. Hoppa upp med filt. Ullfilt. Ja, det tycker jag låter som en jättebra, briljant idé. Ja, har du så godis? Nej, en korn bara. Corn? Bar. Får jag ta den? Jag tar den. Den är till dig. Men du kollar först i bilen och ser hur städet är nu, va? Nej, men driver du eller? Aj! Nu så ska jag gå upp till stallet. Och... gud vad de tjafsar. Och då lämnar jag kameran hemma för det är inte så mycket att filma där uppe. Massören ska komma och... ja, lite pill. Men vi ses om en stund. Fisrumpan. Här håller vi på med lite läxa. Chloe har läxa. Ska du måla nu då? Pasta. Du måste skriva, det är pasta med svamp i. Det är... Hur går det fröken? Du kan ju gå. Ja, nästan. Nu ska vi smörja med... vad bra att du köpte den stora salvan. Men det är bara för jag är så Jag har aldrig hört talas om den här. Det är bara för jag är så himla varm i kroppen. Vad står det? Glukosamin används på huden Jag vid fick en ny blåmärken haircut. och ytliga Vagina. veninflammationer. Fasen i Vagina inflammation. Venus. Nej. Du, den här ska vi smörja med. Robban, vad blir det för mat idag? Pyttipanna har Chloe beställt. Pyttipanna, och fanns det vegansk pyttipanna? Japp. Vad kollar du på telefonen? Spotify. Kolla här då. Vad Chloe har köpt. Finny, vi borde ha samarbete med dem. Det tycker du. Jag tycker vi ska ha med Gör det med RV. Ja, gör det med RV, hade också varit nice. Tycker vi ska ha med Jordi Rogers. Alltså, Men gud, din mat ser ut som det är fruktsallad, Robin. Det är det. Det är veganskt. Varför gör du den i ugnen? Jag ska steka ägg i pack alltså, i. jag vill visa. Men jag har värsta sixpacket nu. Du har inte värsta sexpacket. Hur känns det? Bra Chloe! Glöm inte att måla också en pasta med svampar. Hur känns det med dem där? Titta själv! Jag tänker att deras kött skvätter över på mig. Ja, du får inte. Pappa, teckna.
Nej men Klo. Pasta med svamp. Det var fint. Det var bra det. Kan du ta och lägga ihop den med boken och lägga den Måste man måla en bild så de förstår vad det är? Ja, det Då står. kommer jag på F om jag hade gjort det. Du, nu går vi och smörjer oss. Alltså, jag har högre än Stina i bild. det är Och Stina Stina målar alla mina teckningar till mig. Det är så roligt faktiskt. Grandiosa mat. Och sen så... Men alltså, lingon till pyttipanna. Det måste vi få kommentera här nedan om man använder lingon till pyttipanna. Jo då. Man får göra precis hur man vill. Det får man, men jag har aldrig varit med om det. Men nu har du det. Nu har du en liten special needs doctor. Just det, jag kommer ihåg när någon från Airbnb kom och frågade mig vad jag var ifall jag var Jennifer. Jag bara, nej, I'm doctor. Doktor. Alltså, Love is blind. Det är så speciellt, Robin. Det dummaste programmet jag någonsin har sett. Jag har lurat innan i det här. Det är verkligen, vi är inne på avsnitt 3 eller 4 nu tror jag. Inte jag. När Robin är på sitt avsnitt 1,5. Jag har inte sett en endaste sekund i kapsylerna. Kapsylerna. Kapslarna, älskling. Kapsuls. Det blir kapsyl. Ja, vi sitter i alla fall och kollar på Love is blind. Kommentera här nedan om ni har kollat på Love is blind. Det känns som att vi är sist på bollen. Igen. Men det är ju inget jobb. Men jag är lite fascinerad. De sitter ju för fasken med filtar på Cypern. Hur kallt kan det ha varit egentligen? Ja, men det är där på vintertid. Kallaste tiden på Cypern någonsin liksom. Ja. Det var förmodligen billigast att boka. Förmodligen. Jag vet inte när det här spelades in. Kom du och lämna Polly till mig också? Jag kan inte äta dem. Varför? För det är koklövare. Klövar. Det är väl inte Så det blir segt av. gelatin? Ja. Det är väl inte gris i Polly? Jo. Jag har läst på boxarna. Det stavas med G. Jag vet att det stavas med G. Ja, min här. Soja, jag ser inte att Mintkrokant. det står inte att det är gelatin här. Jo, där står det banne med det. Jajamän. Men det står inte vart gelatinet kommer ifrån. Det ska det göra om det är Och Ahlgrens bilar som är så gott. typiskt. Det är en grodare det. Vad betyder vegan? Nej, Fair trade va? fa. Fair cocoa. Rainforest Alliance People Rainforest, ja. Nature. Kakao. Ja, vi ska kolla vidare på Love is blind där nu. Dags att sova. Ja. Är du laddad? Jag lägger mig och en stund då. Godnatt. Så, gud jag känner att jag fick något i näsan. Vi avslutar där vi började, kan man säga. Precis just här i soffan. Jag vill verkligen från botten av mitt hjärta tacka alla er som har kommenterat och som har skrivit och skickat och ringt och sådär. Vi vet ju inte exakt hur Hailey kommer känna när hon sätter sig på hästen igen. För att hon har fortfarande väldigt ont. Hon vill ju upp och rida, men det som är ju att kroppen måste ju funka. Och det vet vi ju inte hur den kommer göra. Så att vi får ta en dag i taget och skynda långsamt. Och sen vet vi heller inte hur kroppen kommer reagera när den måste jobba fullt ut. Så det är skittråkigt verkligen. Men tack alla ni som tittar på våran kanal varje dag. Glöm inte nu att tumma upp videon och kommentera allt vad ni kan, vad ni vill att vi ska göra. Och om ni önskar någonting annat så ses vi snart igen. Puss på er. Hej då!